God morgon! God morgon! Välkomna! Det vi ska göra idag, det är vad som står på tavlan här. Vi ska prata DDL. Kommer ni ihåg vad DDL är för någonting? Data Definition Language. Det är ju så att sitter man och skriver SQL så kan man se det som att det består av två delar. Datamanipuleringsspråket, DML, att man skriver frågor och lägger in data i databasen och så. Och så DDL, Data Definition Language, att man definierar vilka data som kan finnas, det vill säga man skapar schemat. Och det är ju i första hand Create Table. Men även en del andra saker som man kan göra som Alter Table och Create View och Create Index och sånt här. Vi ska prata om integritetsvillkor och vad är det för någonting då? Jo, det är villkor som man lägger på vilka data som kan finnas i databasen. När man skapar en tabell och skriver att någonting är primary key, att det är nyckel, och då har man ju lagt på villkoret att det inte får finnas några dubbletter. Sen ska vi också nämna lite i alla fall om personlig integritet. Det här med GDPR och före detta datainspektionen och allt det här. Vi ska säga lite om det i alla fall, för att det är ju nästan samma ord här, även om det är en helt annan sak. Och så ska vi prata om säkerhet i databaser, hur man skyddar sina data i databasen från att bli förstörda eller stulna eller vad det kan vara för någonting. Okej. Säg nu att vi ska göra en databas. Vi har avdelningar och så har vi anställda som jobbar på de där avdelningarna. Då gör vi kanske Create Table. Och om de anställda jobbar på avdelningarna så är det kanske enklast att skapa avdelningarna först så att anställda tabellen kan referera till den utan att vi behöver krångla med att skapa kopplingarna efteråt. Så jag gör tabellen som heter avdelningar. Och varje avdelning kanske har ett nummer som är ett heltal. Och redan här så har vi ju skapat ett integritetsvillkor. Vi har sagt att nummer ska vara heltal. Då kan man inte lägga in någonting annat än heltal i den kolumnen. Ja, om man inte kör SQL Lite, för den bryr sig inte om. Det är en databashanterare som finns i telefonen och andra liknande små datorer. Och den bryr sig inte om vad man skriver här, utan det går, den tillåter glatt att man lägger in textsträngar på nummer här. Så. Men det bryr oss inte om. Jag skriver primary key. För att visa att ja, det är primärnyckeln, den måste vara unik. Och förmodligen blir det så också att datat internt i databasen på något sätt organiseras efter det här numret. Att det ligger sorterat i den ordningen eller hur den nu jobbar internt. Komma. Vi kan ha namn. Som är en varchar, låt oss säga 100. Om vi har skrivit det, ja, då kan vi lägga in textsträngar upp till 100 tecken. Vi kan säga att varje avdelning måste ha ett namn genom att säga något null. Och vi kan lägga på ett villkor till. Det kan ju vara så att avdelningsnamnen är unika också. Och nu kan jag förstås inte ha en primärnyckel till, för man kan bara ha en primärnyckel. Det är liksom den primärnyckeln. Däremot så kan det vara en kandidatnyckel. Så jag kan säga att den är unik. Så då har vi ytterligare ett integritetsvillkor som vi ser. Så. Låt oss sluta där för tillfället. Sen ska vi ha tabellen med anställda. Och här så kan vi ju då, ja, de kan ju också få ett nummer. Som integer. Och bara för att visa att det går att göra på olika sätt här så
skriver jag inte primary key där, utan vi sparar det. Namn kan man ju ha om man är anställd. Och nu skriver jag inte något null, för att nu tänker jag att nu vill jag tillåta nullvärden, alltså att ta tomt på namn. Vi kanske inte vet vad alla anställda heter, de har bara ett nummer. Och det är ju förmodligen inte unikt heller, så att jag skriver ingenting om unik. Och sen så ska jag ju ange var man jobbar någonstans där. Och då ska jag ha, ni kommer ihåg, man ska ha en kolumn i anställda tabellen nu som refererar till avdelningstabellen. Och den kan ju heta avdelning. Jag skulle kalla den någonting i stil med jobbar på istället, för att om det bara står avdelning, då kanske det är den avdelning som man ska ringa till om man ska klaga på den anställd, eller kanske den avdelning som den anställd är chef för, eller någonting annat. Så att ett meningsfullt namn, jobbar på, tycker jag är bra. Intervju. Så. Komma. Och jag sa att, vi kommer till det här kopplingen alldeles strax. Jag sa ju att vi skulle se ett annat sätt att ange primärnyckel, och det kan vi göra här nere. Primary key. Och så anger man primärnyckel. På det viset. Varför göra så? För att tillåta att man till exempel har en flera värden. Ja, om man har en sammansatt primärnyckel. Kanske födelsedatum och de fyra siffrorna i personnumret. Då måste man göra så här, för man kan inte skriva primary key på två ställen. Annars så är det ju kanske för det mesta lättare att göra på det här viset och skriva det. Primary key. Och så ska vi då koppla jobbar på till avdelningstabellen. Och då skriver jag så här, foreign key. Ni kommer ihåg att man kallar en sån här koppling antingen för referensattribut eller främmande nyckel. Och på liknande sätt som att man anger primärnyckel och nummer, så anger man då att den främmande nyckeln är jobbar på. Inom parenteser, för precis som att, ja, om primärnyckeln i en tabell kan vara sammansatt, och då måste man ju kunna referera till den också. Så att därför kan man då räkna upp flera kolumner. References. Alltså referera. Och vart refererar? Jo, det är ju avdelningar tabellen och kolumnen nummer. Vi ska se ett annat sätt att skriva den här främmande nyckeln också. Så, då har vi sagt då att vi har en kolumn i anställda tabellen här. Så har vi, ja, vi har ju tre kolumner. Nummer, namn och jobbar på. Till exempel anställd nummer 17, Olle, som jobbar på avdelning 3. Och här borta så ska vi ju då förstås ha avdelningstabellen. Med, även där har vi nummer. Och namn. Jag kan ju stryka under nycklarna här. Nummer. Nummer och namn. Och vi kan ha avdelning 2 som är dataavdelningen, och avdelning 3 som är astronomiavdelningen, kan vi säga. Och ja, som sagt, referensattribut. Olle jobbar på avdelning 3. Vad är det för avdelning? Jo, då får man gå till avdelningstabellen här och leta rätt på nummer 3. Och i och med att man i SQL-frågor anger att de här två ska vara lika, då kan man ju gå åt andra hållet också. Jag kan ju liksom ha avdelningen astronomi, och sen vilka är det som jobbar på den avdelningen?
Så att det inte är som pekare i programmeringsspråk som bara går åt ett håll. Utan vi har ju sagt det att enda sättet att hitta en rad i en tabell det är att man tittar på vilka värden som finns och hittar det värde man söker efter. Så att lika väl som jag kan gå härifrån och dit så kan jag gå därifrån och dit. Möjligen kommer det att gå lite långsammare för att vi har förmodligen datastruktur i databashanteraren som gör att det går snabbt att hitta någonting som är deklarerat som primärnyckel. Det har vi kanske inte på jobbar på kolumnen här, så i värsta fall så måste man söka igenom hela jobbar på kolumnen. Men vi kan skapa index så att det löser sig. Okej, okay. Hänger ni med på det? Jag skulle säga också att det fanns ett annat sätt att skriva det här med refererar till en annan tabell. Istället för att ha en helt separat, jag ska inte säga rad, det är egentligen fel för att det går att flytta runt det här hur man vill. Jag kan skriva alltihopa på en rad, jag kan skriva ett ord per rad eller hur jag vill. Men en separat del av create table-kommandot som jag skriver som rader här. Istället för att ha den här främmande nyckeln på en egen rad så kan man skriva dit här bara att den refererar till. Så efter jobbar på integer så skriver jag references avdelningar och än en gång måste jag tala om vart den refererar. Så. Det är alternativ. Så man ska bara skriva främmande nyckel? Man behöver inte skriva foreign key utan det räcker att skriva references. Sen finns det lite mer syntax, lite mer saker man kan skriva dit. Man kan ge namn till, inte bara tabeller, utan namn till själva integritetsvillkoren. Constraint. Ja, precis. Man skriver constraint och sen ger man ett namn till villkoret. Så att man kan ge ett namn till villkoret att den där refererar dit. Så att man sen kan ta bort det villkoret från tabellen. Om man skulle behöva göra det. Men det tar vi inte upp här. Nu så har databashanteraren fått information här om vad som gäller att alla de här sakerna. Till exempel att nummer här ska vara unikt. Inte namn nödvändigtvis. Nummer här ska vara unikt så jag kan inte ha två avdelningar med samma nummer. Jag kan inte ha två avdelningar med samma namn. Och jag kan inte ha två anställda med samma namn. Och dessutom det här referensattributet här. Det här referensintegritetsvillkoret som man kallar det. Det säger så här att om det står att det finns en anställd som jobbar på avdelning 3. Då ska det också finnas en avdelning 3 i avdelningstabellen. Annars har ju databasen blivit inkonsistent. Det finns en motsägelse. Här står det att det finns en avdelning 3. Och så finns det ingen avdelning 3. Så vad referensintegritetsvillkoret här, att man skriver att någonting är ett referensattribut, att någonting är främmande nyckel. Vad det gör är att det säger åt databashanteraren att kolla det. Ja. Vad hade markerat nummer som unik? Nummer? Nej, på andra sidan på avdelning. Nummer? Ja, det finns alltså flera som jobbar på avdelning 3. Det kan finnas flera som jobbar på avdelning 3, ja. Vi kan ha anställd nummer 18, Anna, som också jobbar på avdelning 3. Men vi kan bara ha en avdelning 3. Det här är ju inte unikt här. Det är inte en nyckel i den tabellen. Utan det är en främmande nyckel, så den refererar till en nyckel i en annan tabell. Och vi kan ha nummer 20, Sten, som jobbar på avdelning 2 då kanske. Det här är, tycker jag är en av de stora fördelarna med att ha en databashanterare. Att den håller koll på sånt här åt mig. Jag skulle ju kunna lägga in det i ett program för att sitter jag och skriver SQL och inte har det här integritetsvillkoret här. Ja, då kan jag förstås lägga in vad som helst. Jag kan lägga in att man jobbar på avdelning 100 och det finns ingen avdelning 100.
Men det vanliga när man ska köra mot en databas, det är att användaren, här användaren, sitter och pratar med ett program som sen i sin tur skickar SQL-frågor och tar tillbaka, får tillbaka svar från databasen. Så att om användaren vill lägga in nummer 21 Orvar som jobbar på avdelning 100 och det inte finns någon avdelning 100, så skulle ju programmet kunna kolla det. Det är inte så svårt. Man skulle lägga in en koll här att ja, den anställde här som vi ska lägga in, ja, han ska jobba på avdelning 100, och så tittar vi då på i avdelningstabellen, finns det någon avdelning 100? Nej, det gör det inte. Och så ger vi ett felmeddelande och säger att nej, du får inte lägga in den här, för det finns ingen avdelning 100. Skulle ju gå att göra. Det kan vara lite krångligt kan man tycka, för att då måste man skriva lite extra programkod. Det är lättare att bara tala om det för databashanteraren. Men det är faktiskt ännu bättre än så, skulle jag säga. För tänk på vad det här programmet måste kolla för att upprätthålla referensintegriteten. Det är inte bara att man försöker lägga in någon som jobbar på avdelning 100 och att man måste göra kollen där. Även om jag tar bort en avdelning så måste jag ju kolla att det inte är någon som jobbar på den. För då skulle det ju bli en referens till något som inte finns. Och om jag byter nummer på en avdelning, ja, det måste jag också kolla. Och om jag ändrar vad en anställd jobbar på, ja, det måste jag också kolla. Så det är en massa operationer i databasen, eller i det här programmet som det programmet gör i databasen, som man måste kolla. Och det gäller att komma ihåg alla dem. En snabb fråga. Kan inte AI sköta på de här jobben? Kan AI sköta alla jobben? Ja, speciellt om det här. Det känns inte så svårt. Man måste ju på något vis tala om för AI att AI måste ju på något vis först veta att det ska vara så här. Att man får inte jobba på en avdelning som inte finns. Och det är ju något villkor som vi som skapar databasen har lagt på. Så att det är inte så lätt för datorn eller för AI eller någon att veta att jo, men det kanske är så att vi lägger in avdelning 100 här. Men den finns inte än, men vi ska skapa avdelning 100 sen. Så för ett program, AI eller något annat, att dra slutsatser om vad som får finnas i databasen, det är inte så lätt. Så att, men på ett sätt så är det ju att datorn sköter det här åt oss. Det vi kallar det inte AI, utan vad databashanteraren gör är ju att den kollar alla de här villkoren. I och med att jag har sagt att det här är en främmande nyckel, så kommer databashanteraren automatiskt att sköta det här åt oss. Vi behöver inte göra det i programmet. Om jag går in i avdelningstabellen och ändrar nummer här, ja, då märker databashanteraren att nu blir det en inkonsistens här, och alltså avbryter den ändringen och säger att du får ett felmeddelande istället. Även om jag hade gjort allt det här i programmet, så är det inte säkert att det räcker. För säg att det dyker upp lite senare, så är det någon som gör en ändring i databasen. Det dyker upp en ny tabell som handlar om någonting som refererar till, låt oss säga, anställda här. Vi har kontorets blommor här. Tabellen blommor. Och så har vi i den tabellen så har vi en kolumn som anger vem som är ansvarig för just den blomman. Ja, det är ju en referens hit. Och då ska det ju vara referensintegritet. Jag säger att anställd 17 är ansvarig för den här blomman. Ja, men mitt program nu som jag gjorde här borta, och som kollar att jag inte gör några otillåtna ändringar i anställda tabellen, till exempel att
inte ändra jobbar på till en avdelning som inte finns. Och nu måste det programmet plötsligt skrivas om. För det räcker inte att kolla bara det. För tar jag bort en anställd nu, nummer 17 här. Ja, då får jag en inkonsistens här. Att blomtabellen refererar till den anställde som inte finns. Men i och med att databashanteraren sköter det här åt oss. Så kommer det där att vara automatiskt. När jag skapar blomtabellen så säger jag att ja, den här ansvarig kolumnen, det är en främmande nyckel till anställda-tabellen. Och bara för att jag har sagt det så kommer databashanteraren nu automatiskt att se till att ja, jag kan inte ta bort anställd nummer 17. Jag kan inte ändra anställd nummer 17s nummer till något annat. Så att databashanteraren håller koll på databasen åt oss. Så att det inte blir några motsägelser, några inkonsistenser i den. Okej. Jag ska skriva upp den här integritets... villkor och på engelska integrity constraint. För integrity på engelska och även det svenska integritet i det här sammanhanget, det betyder ungefär att allting hänger ihop som det ska. Om man har en båt och så säger man att the integrity of the hull is broken, då har skrovets integritet brutits, det vill säga det har gått hål i båten. Och den kommer förmodligen att sjunka snart. Constraint på engelska betyder begränsning. Så att begränsning på hur saker hänger ihop på rätt sätt skulle man kunna kalla det på svenska också. Men vi säger integritetsvillkor. För det är ju ett villkor som anger hur databasen måste hänga ihop. Och då är det en del av schemat. Ni kommer ihåg, man skiljer på schema och data. Schema anger vad som går att ha i databasen. Data är vad man faktiskt har. Och integritetsvillkoren, precis som att det finns en tabell som heter anställda som har de här kolumnerna, så ingår integritetsvillkoren i schemat. Det går att lägga till integritetsvillkor i efterhand. Ungefär som att man kan lägga till ytterligare kolumner med alter table. Jag kanske ger varje avdelning en adress. Och då kommer ni ihåg kanske att man kan skriva alter table, avdelningar, add adress och sen datatyp, varsal kanske. Det kan man göra med de här referensintegritetsvillkoren också. Ser ni om jag skriver här nere? Ingen av dem som sitter längst bak säger emot. Ni ser inte? Jag kan försöka trycka in det här på sidan. Ett tredje sätt. Jag har ju sett två sätt att skriva referensintegritet här. Ett tredje sätt. Sätt tre är alter table. Och den heter ju anställda. Add constraint. Och nu måste jag egentligen kolla att jag verkligen skriver rätt här så att jag inte... Alt eller create table. Vad sa du? Alter table. Alter table. Och jag behöver inte skriva constraint där, utan jag behöver inte ge ett namn till, utan jag kan skriva bara add foreign key. Och sen blir det samma sak som där då. Jobbar på references. Ja, det är samma som står där längst ner, avdelningar.
Så, lite hopknölat där på sidan, men nu får vi också se det här med att man kan skriva SQL i fritt format så man kan dela upp det på rader om man vill. Tänk förresten på det när ni gör labbarna nu och även i framtiden när ni jobbar med SQL på riktigt och ska skriva SQL-frågor. Om man har ett create table-kommando, då ställer man förstås upp det precis på det här sättet. Med en kolumn som man skapar per rad i kommandot. För det brukar alltid vara så att när man får in labbrapporter sen, med sådana som har skapat databaser, så har de gjort det här som löpande text. Så att de liksom skriver create table anställda nummer, intervju namn, ny rad, varkör 100 jobbar på intervju primary key, ny rad, nummer, ja, så att man bara fyller på raderna tills det blir en jämn höger marginal. Och det är ju mycket mer svårläst än att ha en kolumn per rad på det här viset och ett villkor per rad. Så tänk gärna på det. Kodningsstil i programmering har ni kanske hört om, att det är viktigt att man skriver program som är läsbara för alla människor i framtiden som ska läsa de programmen och jobba vidare med det. Samma sak gäller SQL. Och det gäller även när man sitter och skriver det själv, att man håller reda på vad man gör för någonting. Det är lättare om man ställer upp det snyggt. När du skriver alter table, menar du liksom att anställda table ska det finnas innan och vi vill modifiera den? Ja. Den måste finnas innan. Alter table betyder ändra en tabell som redan finns. Eller jag ska säga ändra schemat för tabellen. Ändrar man data, då är det ju insert och update och delete som man använder. Thomas, mm? Det måste att man är alltså bara där på nyckel för den som kommer läggas till. Vad sa du för något? Måste man... Alltså man är alltså bara där på nyckel för den som kommer läggas till. Om det där så skriver att det är främmande nyckel. Måste man alltså ange att det är främmande nyckel? Ja, för att det är ju det som är det villkoret jag lägger på här nu. Att det är en främmande nyckel. Så man måste då reta på att vara där från nyckel innan man skriver? Ja, innan man lägger till. Det jag vill göra här, det är ju att lägga till det här nyckelvillkoret. Vi säger att jag har inte skrivit någon av de här två. Det här är ett tredje sätt. De här finns inte. De här blåa, den och den finns inte. Utan jag vill tala om för databashanteraren att kolumnen jobbar på här är en främmande nyckel. Och då gör jag alter table för att ändra tabellen. Och jag säger att ja, det är en främmande nyckel här. Jag lägger till en främmande nyckel. Men jag sa, om det är kandidat nyckel eller alternativ nyckel, så man måste ange att det är, alltså vilken typ av nyckel det är. Jag är inte säker på att jag förstår frågan här. Om adress är kandidat nyckel eller alternativ nyckel, så man måste ange vad det är för nyckel. Men adress är inte någon nyckel. Det här är en helt annan, det här är en helt annan sak. Den här kolumnen. Om så här, till exempel om adress är kandidat nyckel eller alternativ nyckel. Om den är nyckel, ja. Om adress är nyckel, och då måste ju... Eller, jag kan ju förstås tänka mig att adress är nyckel, men jag talar inte om det för databashanteraren. Jag har bestämt mig för att adresser är unika, men om jag inte talar om det för databashanteraren, då kan ju databashanteraren inte hålla koll på att det är unikt. För den vet inte om det. Men om jag vill att adress ska vara unikt, så måste jag ju säga att det är antingen primärnyckel, om det är primärnyckel, eller unik alternativnyckel. Så det går inte att lägga till någonting om man inte anger vad det är för nyckel? Man kan ju lägga till en kolumn som inte är nyckel. Så att om adressen inte är nyckel, då skriver jag ju bara alter table, avdelningar, add, adress, varchar 100 till exempel. Om jag ger det kommandot, då är det ju inte en nyckel, då är det bara en vanlig kolumn. Okej? Okay. Ja. Men här borta, om man ska lägga till en främmande nyckel, så kan man då som sagt göra det i efterhand också. Jag tycker att det är smidigast att göra det när man skapar tabellen. För att då är det på något vis samlat på ett ställe.
Då måste man å andra sidan skapa tabellerna i rätt ordning när man skapar dem i databasen, men det tycker inte jag är något problem, utan det blir ju mest logiskt för den som läser det att ja, vi har avdelningar och sen har vi anställda som jobbar på det. Istället för att jag har anställda som jobbar på avdelningar, vad är det för något? Jo, nu kommer avdelningarna här i databasen. Så man får skapa tabellerna i ordning så att om man har en tabell först som inte refererar till något annat så kan man börja med den och sen bygga vidare. Däremot, om man har cirkulära beroende, det skulle kunna vara så att varje avdelning har en chef och sen är chef ett referensattribut tillbaka till nummer på anställd. I så fall så kan man ju inte skapa dem i någon ordning. Då måste man göra AlterTable Add Foreign Key för att få den här cirkulära kopplingen. Finns det sätt att skapa utan att behöva? Det kan vara speciellt om en referens finns redan. Ja. Finns det sätt att göra det? Nu hänger jag inte med. Det finns sätt att kunna skapa tabeller som har en referens något som ännu inte finns. Det beror på databashanteraren. Mio kan nog inte göra det vad jag vet. Då får man skapa alltså det man normalt gör är att man skapar tabellen bara med sin chefkolumn och sen efteråt så gör man återtejpen när man har skapat anställda tabellen. Okay. Jag sa nu att om man försöker lägga in någonting eller ändra något som bryter mot integritetsvillkoret här, referensintegritetsvillkoret, så avbryts det. Man får ett felmeddelande från databashanteraren. Det går att ändra det där lite grann så att det händer andra saker, att man bara får ett felmeddelande. Det skulle ju kunna vara så här att om jag till exempel ändrar numret på avdelning 3 här till 4. Ja, istället för att avbryta så skulle man kunna göra så att jag går in i den här tabellen och så ändrar jag alla treor här till 4. Då har jag ju ändrat numret på astronomiavdelningen till 4. Men jag ändrar också numret jobbar på här på alla som jobbar där till 4. Då hänger ju databasen fortfarande ihop. Och när man då skapar det här, den här främmande nyckeln, så kan man ange vad som ska hända. Och låt mig sudda och visa exempel på vad man kan göra. Nu skulle jag inte ha suddat ut avdelningstabellen för jag ska referera till den. Men säg att man, när man skapar sin anställda tabell. Anställda. Och diverse saker. Och så har vi vår jobbar på-kolumn här som vi hade förut. Som är en intervju. Och man kan skriva 0-0 om man vill att alla måste jobba på en avdelning. Eller så kan man nu som omväxling skriva 0 här. För att uttryckligen ange att det får vara 0. Det brukar vara default att man kan ha nullvärden, man kan ha tomma rutor i tabellen annars. Men om jag nu skriver foreign key här. Ange jobbar på. Som refererar till references. Den här tabellen avdelningar som jag just suddade ut. Nummer så. Då kan jag här på slutet, istället för att bara avsluta här, så kan jag skriva dit några olika saker. Och det första var det som vi såg som exempel här nu, att jag ändrar numret på en avdelning som det finns de som jobbar på. Då ändrar man numret på det som de jobbar på också i anställda tabellen. Då kan jag skriva on update
Cascade. Det vill säga, när jag ändrar avdelningsnumret på astronomiavdelningen från 3 till 4, så alla de som jobbade på avdelningen för astronomi där det stod 3, nu står det 4 istället. Vad händer om jag tar bort hela astronomiavdelningen? On delete. Ja, då kan man göra några olika saker. Det enklaste kanske är set null. Det vill säga, i och med att jobbar på tillåter nullvärden, så ja, då jobbar de ingenstans. Vi suddar ut det som står i den kolumnen för den anställde, och nu står det null där istället. En annan sak man kan göra, det är att sätta ett defaultvärde. Och vi har inte pratat om defaultvärden, men det går att för varje kolumn som man skapar sätta ett defaultvärde också. Så att om jag lägger in, låt oss säga att jag har anställda här som förut, och jag har nummer, namn och jobbar på, då kan jag ha som default här att jag säger att default 7. Om jag inte anger något nummer för en anställd jag lägger in i databasen, eller något jobbar på nummer för en anställd som jag lägger in i databasen, så blir det default 7. Och i och med att jag har gjort det, så kan jag skriva on delete set default. Det vill säga att, ja, tar jag bort astronomiavdelningen, så alla de som jobbade där, ja, nu jobbar de på avdelning 7 istället. Den måste förstås finnas i avdelningstabellen. För annars så skulle man ju bryta referensintegriteten. Eller ytterligare saker man kan göra. Det är ju att om jag lägger ner astronomiavdelningen, då avskedar jag alla som jobbar där. Så då kan man göra så här. On delete cascade. Ja, då tar jag bort alla anställda som jobbar på den avdelningen. Så tar jag bort astronomiavdelningen nummer 3. Så får databashanteraren gå in och kolla vilka var det som jobbade på avdelning 3. Ja, då tar jag bort dem. Så alla de här ändringarna sker ju i anställda tabellen. Att gör jag någonting med avdelningstabellen här borta, så händer det saker här i anställda tabellen. Så det här påverkar inte alls avdelningstabellen. Men om man inte anger något av det här, och det är inte alla databashanterare som stöder alla de här grejerna heller. Om man inte anger något av de här, ja, då avbryts den operation som man gjorde, om man får ett felmeddelande. Emellertid, det felmeddelande man får kan vara ganska kryptiskt. Om jag skapade min främmande nyckel på det här viset, och jag gav den inget särskilt namn, som till exempel att jag kallade den för att den avdelning man jobbar på måste finnas, eller något sådant beskrivande namn. Då kommer den att få något internt namn. Den kommer kanske heta Foreign Key 719. Och det är det felmeddelande man får från databashanteraren. Foreign Key 719 bruten. Och jag som användare och sitter nu, ska jag äntligen ta bort den här astronomiavdelningen. Och så gör jag delete. Och så får jag ett felmeddelande från databashanteraren. Foreign Key 719. Ja, vad betyder det? Ja, det fattar ju inte jag. Så att även om databashanteraren faktiskt klarar av att kolla alla de här integritetsvillkoren, så kanske det är så att mitt program, det här programmet som fanns mellan användaren och själva databasen, det programmet kanske måste kolla integritetsvillkoren också. En extra gång.
bara för att ge vettiga felmeddelanden. Så att koden för att ta bort avdelningar, den kanske har en extra liten bit där som kollar först, finns det någon som jobbar där? Ja, i så fall så skriver ut ett felmeddelande som säger att nej, det finns folk som jobbar på den avdelningen, du kan inte ta bort den avdelningen. Istället för att få det där om foreign key 719. Okej. Okay. Efter rasten så ska vi prata lite mer om fler villkor. För att det vi har sett här nu, det är ju någon sorts tekniska villkor skulle jag säga, som har med själva databasen och databasens hophängande att göra. Men säg att vi har villkor som beror mer på hur det ser ut i verkligheten i världen. Till exempel om vi har en lönekolumn i den här anställda tabellen. Och vi vet att löner, ja, de ligger i ett visst intervall. De måste vara större än noll. Eller i alla fall större än eller lika med noll. Man kan inte ha negativ lön. Och vi kanske har någon övre gräns. Man får inte ha mer än 100 000 i lön för att vara med i databasen. Och vi skulle också kunna komplicera det där ännu mer och säga att ja, löner kan vara vad som helst. Men när man ändrar löner i databasen så får den bara höjas, den får inte sänkas. Då räcker det inte bara att titta på lönen utan man måste titta på före ändringen och efter ändringen. Där kan man kalla semantiska, allmänna semantiska villkor. Semantik har ju med betydelse att göra. Och vad är det databasen betyder? Jo, den säger ju något om hur världen ser ut. Och hur ser världen ut? Jo, vi kanske bara kan höja löner, inte sänka dem. Men det ska vi titta på efter rasten. Vi tar rast ut i kvart över.